Idag delar vi ut årets kulturpris. Men nu i de här speciella tiderna så har vi fått gjort det här digitalt. Gunilla Luiga är en eldsjäl som brinner för kultur, barn och kulturens plats i vårt samhälle. Stort grattis Gunilla! Tack så hemskt mycket! I 40 år så har jag arbetat med Karby gård framför allt. Och försökt att plocka in konst och kultur så mycket jag har kunnat. Det känns som en bekräftelse på att det var bra det jag gjorde. Du får ju den här Beatrice. Och det är Dantes ungdomskärlek. Ja. Ja, det uppmuntrar ju kulturen rent allmänt. Att folk ska vilja engagera sig i kulturen, arbeta med kulturen och leva med kulturen. Konst och kultur och att en ledsagare i hela mitt liv. Stort grattis Gunilla! Tack så hemskt mycket!